Sollentuna gör 1-1 och det är nummer 10 Jimmy Sjögren som är mål, assisterad av nummer 11 Carl-Johan Persson. Macke tar ledningen med 7-2 genom nummer 2 George Babos, passning av nummer 15 Kevin Karjalov samt nummer 8 Samuel Delfar. Efter 7.45 så drabbas Enköping av en dubbelfrisning. Nummer 44, Jenny Sundin, 2 minuter för hockey. Och Pontus Nilsson, nummer 40, får 2 minuter för slashing. Yeah.
Thank you.